Hej och välkomna till Glimt Värmland. Vi är här idag för invigningen av Nya Hagatorget. Och vi ska också passa på att ta en tur med båtbussarna som startar idag. Häng med! I samband med det här busstråket som vi hade på med i fjol så var vi tvungna att justera Hagatorget lite grann för att få fram bussen ordentligt. Och i samband med det tyckte vi det var kul att rusta upp torget också. Så det gjorde vi under i fjol. Vad trevligt. Vad är det ni har gjort rent praktiskt här? Ja, vi har bytt stenläggningen ut på torget så det finns tre stycken mattor som ligger i stensättningen. Sen har vi använt sten som är tillgänglighetsanpassade, som är slätare för att det ska vara lättare att ta sig fram för om man har lite bekymmer att gå och så. Ja, vad har vi mer gjort? Ja, vi har skapat en yta som ligger i samma nivå och ska ansluta mot kanalen. Ny belysning, nya träd, vi har något som heter regnbäddar som renar dagvattnet, alltså regnvattnet som rinner ner från de hårdgjorda ytorna. Så ja, lite allt möjligt kan man säga. En uppfräschning av torget. Ja men precis, jag ser att ni har fina bänkar som man kan sitta på och bordytor och lite sånt. Ni har tänkt till lite där. Ja, vi har försökt i alla fall. Tanken var liksom att skapa någon slags vardagsrumskänsla av Haga. Vi tycker Haga är en väldigt mysig stadsdel och vi vill liksom fånga det i den här gestaltningen som vi har varit att göra på torget. Alltså ni vill ha lite mer häng här helt enkelt? Ja, precis. Vi är inne på ICA Hagahallen och driver deras manuella del, så vi är en butik i butiken så att säga. Vi är väl först i Sverige på skark- och köttsidan med det här, faktiskt. Så lite intressant. Då kände jag riktigt att de inte kunde göra det själva och då kom vi fram till en bra lösning att då kan vi hyra in oss och driva den delen åt dem. Ja men vad trevligt. Vad tycker ni om det här nya Hagatorget här då? Ja men det är gött att det är klart. Jag tror att det kommer bli riktigt bra nu. Ja. Vad är er förhoppning då med nya Hagatorget kanske? Oh, nej men förhoppningarna är väl att det kan bli hända lite grejer här. Att det kan bli lite bra väder och så småningom och man kan stå ute så här och grilla lite och visa våra produkter och ha lite roliga event. Så. Ja men precis, ett lite mer levande del här. Ja men precis, så att det inte blir, det har varit lite dystert här nu när de har byggt om något år, så att det är kul om det kan hända lite igen. Exakt, vad får ni för respons på maten då? Ja men så länge så har det varit bra, folk är riktigt glada och trevliga så att det är härligt. Det är lite kul när vi gör grejerna själva att de kommer och provar och äter. Ja men precis, lite klent med folk just idag tack vare regnet kanske, men... Ja, det var väl kanske inte det roligaste vädret att hoppas på, men... Det är några som har smakat i alla fall. Absolut, absolut. Bor du här i Haga? Nej, jag har bott här när jag var liten. På Nygatan 24 vid Stenbron. Vad trevligt. Vad tycker du om nya Hagatorget då? Ja, det var trevligt. Men när jag var liten så hade de gran här. Och så var det en vattengrej för hästarna kom här och drack vatten. Ua som han hette som hade häst. Men det är lite moderna lampor här. Vi får hoppas att det blir en ny mötesplats här. Kanske lite mer som det var förr. För det var rätt så fint här förut också med några bänkar och träd. Det blir trevligt om träden växer upp här kanske. Ja men precis, så det blir grönt även på vintern. Ja.
Så jag brukar gå här, för jag går hos min frissa här i Haga. Ja. Men jag, skulle jag flytta skulle jag vilja bo här i Haga. Ja, visst är det mysigt. Ja, det är väldigt trevligt och mycket små affärer och ja, toppen. Vad tycker du om Nya Hagatorget? Jo, det ser väl trevligt ut, men det får väl så småningom bevisa sin plats. Ja, men precis. Bor du här i Haga? Nej, jag bor inte i Haga utan lite längre ner mot Hammarleden. Precis, så du är här och kikar på invigningen lite grann bara? Ja. Vad hoppas du på då? Tror du det kommer bli mysigt det här? Ja, det brukar ju vara mysigt när de har de här marknadsdagarna och det här. Så har vi brukat gå hit tidigare och handla i alla fall. Sen får vi väl se om det blir något annat. Så är det ju invigning för båtbussarna idag också. Brukar du åka båtbuss? Det händer då. Idag är det alltså båtbusspremiär. Vill du berätta lite grann om båtbussarna? Ja, det kan jag göra. Det vi ser nu är vid Café Slussvakten. Här går båten ungefär en gång i timmen. Så en båt går till Mariebergsskogen och en båt går in mot stan till Allmäntorget. Trevligt. Vad länge har ni varit igång? Vi började köra båtbussar 2008, så där i 12:e säsongen. Ja. Vad får ni för reaktioner från resenärer? Oj, de är jätteglada såklart. Många turister såklart, även mycket Karlstadbor som åker. Och de flesta säger att det är en superhärlig upplevelse och man får ju se en helt annan del av Karlstad när man åker från vattnet. Ni har lite nyheter i år också, eller? Ja, vi har nyheter bland annat om båtarna som kommer börja vid midsommar som går till Kristinehamn och Grums kommer det vara lite nyheter. De som går här på älven är i stort sett samma som tidigare år. Okej, och när den går till Kristinehamn, vart lägger den an då? Kristinehamn utgår ifrån gästhamnen i Kristinehamn. Går ner mot Herrgårdscampingen och Vålesundsbryggan och sen ut till öarna Alven och Lången. Och sen så går den även in till Indre hamn i Karlstad. Vad trevligt. Och sen så sa du Grums också. Ja, Grums. Den går från Lillängshamnen på Skogal och förbi gamla Slottsbron på vägen mot Borgvik. Superfin tur. Det låter vackert. Vad härligt. Är det någonting annat som är nytt för i år? Det var ungefär det som var nytt för i år. Annars är det samma som tidigare år. Man hoppar på båten och betalar ombord och kan då välja hur långt man vill åka. Om man vill åka en hel dag eller om man vill bara ta en kort tur, till exempel inne på älven. Det är min tredje sommar då. Andra som skeppare. Så det jag tycker är det bästa som finns typ. Okej, vad är det som är så bra med att köra båtbuss här? Alltså det är ju komma ut. Så här, komma ut på Vänern, komma ut i Klarälven och bara njuta typ. Det reflekterar sig skönt där på sommaren också för det brukar bli extremt varmt. Det var det ju förra sommaren också. Så det är jättekul. Får du för reaktioner från resenärerna? Att det ja, helt underbart att bara släppa storstadslivet. Liksom bara komma ut i Vänern och Klarälven. Ska vi se. Ska jag bara manövrera lite här. Sådär. Det är jätteströmt nu också. Extremt mycket vatten. Eller just nu i början i alla fall. Får se hur det blir sen. Men
det är ganska strömt då. Vad gör du när du inte kör båtbuss då? Säsongar jag i Åre. Så jag har precis kommit hem från en vintersäsong nu och skruvat skidor och grejer. Är det här någonting som du tänker att du ska fortsätta med somrarna framöver? Ja, jag tänker det. Det är extremt kul alltså. Så man har ganska stort ansvar så här och det är kul att så här, få mer ansvar i arbetslivet och ja, utvecklas det. Ja, precis. Det är det bästa sommarjobb du har haft utan tvekan, låter det som? Utan tvekan, utan tvekan. We'll be right back.